Kamera Norr här. Jag heter Kalle Hedberg och jag håller till i Norrbottens inland. Naturfilm är ju mitt intresse. Och just nu så är jag på väg till en tjärn, en liten liten tjärn som ligger högst uppe på ett berg. Jag har varit dit någon gång tidigare och tycker det är lite spännande område. Så nu är jag på väg dit och ska se vad den här dagen bjuder på. Det är den 1 november. Det är 4 grader minus. Så det är ju perfekt väder för att promenera lite i skogen. Så följ med på den resan. Ja, då är vi på gång. Uppåt det här berget. Upp till tjärnen. Lite brant här i början. Ja, så där ja. Det var första knabben. Planade ut lite grann. Men längre bort det blir ju knabb igen. Man ser ut över nejden. Längre bort ligger en sjö. Där ser man dimman. Ja, det är bara fortsätta. Det är ju planterat här. Det är ju högt förstås för en tid sedan. Ser man stubbarna. Planar ut här. Lite skog kvar här till vänster. Kärnan ligger väl rakt fram där. Det är en liten svacka längre fram där. Faktiskt väldigt lättvandrat här. Trots att det är ett hygge. Men det här är nog ett äldre hygge. Och man har i alla fall inte kört med de här hemska skogsmaskinerna som river upp och förstör marken. Här är det ju faktiskt väldigt slätt och fint att gå. Väldigt trivsamt. Man ser ju här stubbar. Där är en brandstubb. Det kommer ju nya planter. Även om de nu en del har fått bli till lite mat för älgarna. Ja, nu tror jag inte det är så långt till kärnan kvar. Börjar närma sig. Där ja, där nere är kärnan. Ganska brant nere. Fantastiskt tjusigt område. En kärn mitt uppe på berget som är en liten gryta. Undan gömd. Avskild. Ja. Här hade jag ju faktiskt tänkt ordna med ett gömsle. Ja, gömsle. Det blir nog att ta med tältgömslet hit till våren. Men jag tänkte att jag skulle göra ett vindskydd.
att ha här vid kärnen. Så man har ett ställe där man kan sitta och elda och ha det skönt. Det ser jag fram emot. Det ska se ut en plats nu. Det är därför bland annat jag har gått hit upp. Det här har vi lite mörkt kanske. Oj. Brandstubbar. Det är bra ved i dem. Kärved. Ja, där ja. Jag har gått en bit här till ja, vad det blir södra änden av kärn. Kanske här skulle vara en bra ställe. Bra ställe för en liten, litet vindskydd. Bra väder. Mycket fint. Ja men faktiskt här är det lite intressant. Kanske det här är stället. Det gäller bara att hitta. Ska jag vara emellan två träd. Jag hittade den här platsen där de tidigare haft en liten eldstad. Och här har vi tre träd på lagomt avstånd. Så det blir ju väldigt bra att bygga på dem då ett vindskydd. Nu har jag sparkat upp här jord där eldplatsen är och så byggt med stenar. En liten halv ring här. Så det här blir nog trevligt ställe. Och sen har jag faktiskt lite utsikt här. Både över kärnet och över myren. Sen får jag väl ta bort någon buske här och där. Så att det blir bättre sikt. Jag ska göra klart här nu. Jag ska ha en stock som jag kan sitta på. Och sen ska jag göra upp eld här och grilla en korv. Här har vi en stock. Den borde passa här kanske. Här har vi lite kärved. Ved hemifrån. Torrved. Och lite näv. Ska vi få eld på det här. Jag fäller här i botten. Kära ved. Oj. Oj, vilken ved. Åh, vad gott. Härligt. Och näver. Då kan det inte misslyckas.
att hända. Där ja. Här har vi korvgrillningsanordningen. Ja, då var det dags att lämna. Ta sig neråt berget igen. Då lämnar vi stället igen. Nu är vi kärnan. Yes. Vass. Droppar från träd. Nej, det håller inte. Fin kärn. Här ska man väl ha några trevliga stunder. Det håller vi ska. Det är bättre att gå här kanske. Då ska vi upp här. Varifrån vi kom. Eller jag kom. Kärn. Ja, det är bara att fortsätta. Gå på. Okej. Sista biten ner, sista kullen där nere i bilen då. Ja, en trevlig tur. Fick uträttat det jag hade tänkt. Oj, med halk i stenarna hade is på. Ja, jag fick uträttat det jag tänkte, och det var ju att söka rätt på en plats där jag kunde ha ett vindskydd, eldplats. Nu ska jag till ett annat ställe där jag har en platå jag har byggt, som jag har haft ett tältgömsle, eller tänkt att jag ska ha tältgömsle på. Men det blev inte så mycket med det. Så nu ska jag för att montera ner den platån och ställa upp virket och bredvid där
jag hade den. Och sen när jag kommer med skoter i vinter så tar jag det med och kör upp virket hit upp, så kan jag använda det till att bygga ett fint vindskydd. Så, fortsättning följer. Tack och hej!